I dagens tankar med Tove tänkte jag besvara en fråga som jag har fått. Vad ska man göra om man vill spara pengar på kort sikt, ungefär ett år? Jag kan för lite för att hålla på och trada med dem i aktier. Så det jag hade gjort var att jag hade satt in dem på ett fasträntekonto i 3 månader. Och sen var tredje månad hade jag låst upp kontot och sen satt in dem igen på ytterligare 3 månader. Jag hade gått in då på en sån här jämförelsesida som finns på internet där man kan jämföra olika fasträntekonton för att se vad det finns bäst ränta. Det viktiga då är att man väljer ett fasträntekonto med insättningsgaranti. Och sen hade jag tagit de räntorna som jag hittade där och försökt förhandla med min bank så att jag får en så bra ränta som möjligt. Och sen var tredje månad kan man som sagt ta ställning till om man behöver pengarna eller inte. Och gör man inte det kan man sätta in dem på nytt. Det var dagen.